Då har vi kommit till C-uppgiften. Jag ser talet 24 och jag ser talet 4. Talet 24 finns i fyrans multiplikationstabell och då ser det ut så här. 4 multiplicerat med 6, det blir 24. Så jag har en faktor 4 i talet 24 som gör att jag kan bryta ut den här gemensamma faktorn då. Så jag bryter ut en 4 och här finns det då kvar 6 stycken h adderat med ett h i kvadrat eftersom att den här 4:an har jag ju lyft ut redan. Så där. Sedan då ser jag att jag har ett h här och h i kvadrat, det är samma som h multiplicerat med h. Så jag kan flytta ut ett h också utanför den här parentesen. Så före parentesen får jag alltså då 4 och ett h. Och sedan inne i parentesen får jag en 6a och ett h på det där sättet. Så där, då har jag faktoriserat C-uppgiften så långt det bara går.